Hej och välkommen till Swedish Tennis School. Mitt namn är Peter Reimer. Vill du utveckla din foran så är det här rätt paket för dig. I det här paketet får du lära dig att spela med en tvådelad cirkulär baksving så du kan slå hårdare med mer effekt, få mer skruv i bollen och även variera bättre samtidigt som du rör dig bättre på banan. Du får också lära dig de olika fotställningarna, de grundläggande fotställningarna. Men framförallt får du lära dig mer avancerade fotställningar så du kan klara av alla situationer på tennisbanan och spela tennis i ett mycket högre tempo. Våra paket är utvecklade så du ska kunna spela en modern och effektiv tennis med en biomekaniskt riktig teknik. Allt för att du ska kunna slå hårdare med mer variation och mer spin och samtidigt minska risken för skador. Vi rekommenderar starkt att du först ser hela paketet, från första till sista film. Därefter kan du välja ut den film som du är extra intresserad av. Och Vi säger att du ska ta en sak i taget, för du får väldigt många bra tips av oss. Men jobba med en sak i taget. Och kom ihåg att i början så kan det ta lång tid innan du får till den nya tekniken och du kan faktiskt under en period bli sämre. Men ha tålamod för det kommer att bli bättre.